Uppgift nummer 7. En klotformad glaskula har diametern 5,0 centimeter. Så har vi radien. Diameter är 5,0 centimeter. Det vill säga radien är lika med hälften av den, 2,5 centimeter. Så. Och då har vi då volym. Beräkna kulans volym. Så har vi volym är lika med 4 multiplicerat med 2,5 kubik. Eller upphöjt till 3 pi. Dividerat med 3. Då är det kubik centimeter vi pratar om. Det exakta blir det 2,5 upphöjt till 3. Multiplicerat med 4. Då har vi 62,5. 5 p dividerat med 3. Så vad blir det? Dividerat med 3. Vad blir det? Inte så mycket. Det har vi 62,5 multiplicerat med p dividerat med 3. Så får vi 65. Cirka 65 kubikcentimeter. Kubikcentimeter där. Okej. B. Till hur många kulor räcker ett halvliters paket med glass? Så har vi 0,5 liter. Och det här i milliliter. Varför det? Därför att den här är också en kubikcentimeter är en milliliter. Så jag ska omvandla 0,5 liter. Och vi vet att 1000 milliliter är en liter. Så hälften. Det blir som 500 milliliter. Okej. Nu har vi. Hur många är det? Så 500. Dividerat med. 62,5. Dividerat med. 0,5 pi. Menar jag. Dividerat med 3. Så har vi 500. Multiplicerar med, om vi byter platsen på dem, så har vi 3 dividerat med 62,5 pi. Sen räknar vi. Så 1500, alltså 500 multiplicerar med 3 dividerat med 62,5 pi. Så blir det 7,6. Cirka 7,6. Men vi får ingen decimaler i svar, så det måste vara 7. Kulor bara. Okej, varför använder jag det exakta värde så att jag kommer att få det närmaste jag kan. Jag vet inte vad som händer om ni dividerar 500 dividerar med 65. Det är 7,6 också. Det är nästan 7,7. Men ja. När ni räknar, det är bra att ni räknar det exakta värdet.